Nytt val 2015. Den 2 december hände något som förändrade Sverige. Partiet Sverigedemokraterna berättade att de skulle stoppa regeringens förslag för hur landets pengar ska användas. De ville tvinga regeringen att sluta. Vi har bestämt oss för att försöka stoppa varje regering som låter fler invandrare komma till Sverige, sa Mattias Karlsson i Sverigedemokraterna. Dagen efter var det dags för riksdagen att rösta. Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet röstade på regeringens förslag för pengarna. Det förslaget fick 153 röster. Moderaterna, Centerpartiet, Folkpartiet, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna röstade på det förslag som regeringens motståndare i alliansen hade gjort. Det förslaget fick 182 röster och vann. Sverigedemokraterna röstade som regeringens motståndare för att få bort regeringen. Det lyckades. På kvällen berättade statsminister Stefan Löfven att han och regeringen slutar. Nästa år blir det ett nytt val. Det är första gången sedan 1958 som det blir ett extra val mellan de vanliga valen. De fem högerpartierna har gjort att Sverige hamnat i ett farligt läge där regeringen inte längre har makten. Jag kan inte låta det hända, sa Stefan Löfven. Stefan Löfven är arg för att inget av partierna i alliansen ville hjälpa regeringen att stoppa Sverigedemokraterna. Men alliansen tycker inte att det är deras fel att regeringen tvingades sluta. De tycker att Stefan Löfven borde ha varit bättre förberedd. Vi ser fram emot ett nytt val, säger Centerpartiets ledare Annie Lööf. Det extra valet blir den 22 mars 2015. Då ska svenska folket välja nya politiker till riksdagen.